kommer den där nere. Och möter tåget. Hundkoja. Jag vet vad det andra är. Det är en lagarby. Thank you.
motorcyklar som glider genom hamnen och stannar till där i hamnen och så vidare. Henrik, jag såg lite utställda bilar längre ner där nere. Vad är det för någonting? Det är ju på att Askersunds veteranfordonsklubb. Det är funktionärer som har dirigerat trafik. Ett antal av de fordonen som tillhör medlemmar i klubben står uppställda i hamnen. Vart är ju framhjulsdriven till den här cykeln? I sammanhang oftast den här lilla lätta bakgrundsbilen och det var väldigt tacksam. Vi har fullt två görvarning fast det är närmare minimalt med överräng på den och vanliga fall är det lättare under vanlig i de här, men det är i Sverige som man börjar kunna ta upp lite större saker. Så du kommer att kolla nu tål på inför sista sträckan, så antingen kommer du lägga dig eller sätta in en högstandard. Vad blir texten av den? Var ligger du nu då? Jag vet inte. Ja. Vad hände? Var det tomt? Ja. Ja. Ja, det är synd. Vi hoppas att det går så bra som möjligt. Vi lär väl ha kul? Ja, vi lär hålla. Och även i traditionella rallyn med bland det värsta som finns i fyrhjulsdrivet då. Men ja, Göteborg. Det börjar se bra ut nu. Ja, jag tycker om solsken. Ja, du tänkte så? Ja, det här är lite varmt och skönt. Ja, nej, vi har haft en jätte... Det var lite mulet när vi kom hit vid lunchtid, men nu är det riktigt skönt här ute. Ja, det förstår jag. Härligt för alla. Ja, du har haft bra koll på skeendet. Känns det som redan i målet på första riktiga sträckan igår så kände du att det tempo du satte, då förstod du att det här kommer bära ganska långt. Ja, men visst. Vi har faktiskt inte fokuserat på det. Vi har sagt att i år ska vi bara ha kul. För att jag har varit lite stolpe ut ganska mycket nu de senaste åren. Bara att få komma mål, ha kul under hela tävlingen, inte känna någon stress eller press. Det brukar gå bra när det går så. Ja, hitta tillbaka till din gamla trygghet också, just att komma bort från problemen. Så tror jag det här kommer bli riktigt bra imorgon kväll. Ja, vi får hoppas på det bästa, men det är ju fortfarande långt kvar och gamla bilar. Och så länge jag inte gör fel, då är jag nöjd. Ja, jag med. Ja, Göteborg, han har ganska bra koll på skeendet här, så jag, i min värld skulle jag vara förvånad om inte han vinner tävlingen. Ja, han såg ju på bilen, det såg ju väldigt välbyggt och fint ut också. Ytterligare sån sommarstämning i hamnen, och så säger vi tack för Midlandsåsrallet för i år. Tack så mycket, jättekul att komma hit.